Kom att vi är här hela en tid. Men om man tittar på vad vi presterar idag så är jag nöjd med det. En väldigt bra lagända. Riktigt, riktigt bra. Bra tempo utifrån de svåra förutsättningarna som fanns att ha passningsspel i andra halvlek. Skapa tillräckligt mycket chanser för att vinna matchen. Däremot är ju inte vårt passningsspel tillräckligt bra. Det är stora hela godkänt prestation, definitivt. Hällregnet gör att det är svårt att ta ut det, men jag tycker starten av matchen gjorde det fantastiskt bra. Första 15-20 minuterna är vi riktigt vassa och farliga hela tiden. Efter det tar Hammarby över. Vi får tacka emot lite för några fantastiska räddningar i andra halvlek. Så att jag är nöjd med det. Tack så mycket.